grundare och jag har min medgrundare här. Peder Gyllenberg heter jag. Mm. Vi ska prata om ett bolag som heter Deo Company. Vi förflyttar oss till optikbranschen. Vi är en digital leverantör till optikbranschen och då menar vi optiker, optikerkedjor, köpgrupperingar. Optikerbranschen omsätter i konsumentpengar i Sverige ungefär 8 miljarder och totalt i Norden cirka 20 miljarder. Det här är en bransch som har funnits med länge. De har god lönsamhet och den traditionella branschen förlorar lite hela tiden av sin affär till den digitala, många rena digitala e-handlare. Våran uppgift, våran affärsidé är att hjälpa den traditionella branschen att behålla och kunna utveckla sin affär och möta den kund som finns där ute som är väldigt digital. Deo Company har två affärsområden. En digital och en produktdivision. Produktdivisionen ska vi berätta lite grann om senare. Och vi kommer också att avrunda med de här frågorna som är givna för er. Varför ska man investera i det här bolaget? Och intjäningsmodellen så ni ser hur framtiden ser ut. Vi omsätter redan idag strax under 40 miljoner och har en rullande affär. Och vi kommer noteras under Q4 i planen. Och det är klart att man vill investera i en bransch som är positiv. Och det tror jag också är ett viktigt budskap här. Att man investerar i en bransch som är på väg uppåt. Varför är då optikbranschen? Varför spås det en bra tillväxt för optikbranschen? Ja, ni har svaret ganska nära till hands. Ni har ju hört mycket om att det är en åldrande befolkning i världen. Och det är också så att en åldrande befolkning leder då till ökade affärer för optikbranschen. Vi har också det här fenomenet med de här smartphones som man tittar på 200 gånger om dagen. Ökat behov att se bra på nära håll, både från yngre och äldre, ökar dramatiskt. Och det gör att vi ser en bra tillväxt i hela branschen. Det är inte bara att branschen har tillväxt utan att den svänger också till en ökad digitalisering. Vi ser att många av sällanvaror som köps, att den mesta av tillväxten är idag digitalt. Vi tittar här bara på en bild på världsledaren inom optik i världen, heter Essilor. De spår att 2025 så kommer 15% av all handel inom optik ske online. När de släppte den här rapporten så ökade försäljningen dramatiskt på några marknader som vi ska berätta om alldeles strax. Ja, var är då optikbranschen digitalt? Om man tittar på den europeiska marknaden så är optikerna i stort sett odigitaliserade. De har lämnat över den digitala handeln till rena onlinehandlare. Men optik kan inte säljas utan att en optiker gör en tillpassning av en produkt. Därför är en digitalisering av godo både för optiken som framtidssäkrar sin affär, möter kunderna där de är. Kunden som redan är digital i stor utsträckning och handlar sina produkter, inte bara då optik utan allt annat digitalt också. Och leverantörerna att på ett effektivt sätt möta kunden digitalt. Hur ser då optikbranschen ut digitalt? Vi tittar på försäljning av kontaktlinser så är 35% av värdet av kontaktlinserna och 48% av antalet linser säljs då via internet. Och där i stort sett den traditionella optiken och kedjorna inte säljer den här produkten alls. Tittar vi på läsglasögon så har det ökat från 3 procentenheter till 10 procentenheter från 2016. Och linsvätska som man kan tycka är en ganska opraktisk produkt att sälja med frakt online har ökat från 16 till 25 procent. Kunden vill handla sina optiska varor online. Det här visar
branschen i Norden. Och för att göra en jämförelse då hur det ser ut internationellt på två gigantiska marknader, Kina och USA, så ökade försäljningen av glasögon, alltså slipade optiska glasögon, från 6 till 16 procentenheter av värdet i Kina och från 12 till 15 procent i USA. Alltså en stor del av värdet har flyttat online. I Europa är vi en bra bit efter. Ökningen är ju ganska stor fördelningsmässigt, men från 3 till 5 procent. Och det är här vi kommer in då i Deo Company, att hjälpa den traditionella optiken att sälja de här produkterna digitalt. Idun heter vår digitala plattform. Anspelar på nordisk mytologi. Vi är ett företag från Norden och vår hemmamarknad är hela Norden. Och vi har redan kunder på den digitala plattformen i Norden. Nu kommer en liten kort film här för att försöka sammanfatta vad den digitala plattformen Idun gör. Teknikutvecklingen gör att allt fler branscher behöver digitala lösningar för att möta kundernas ändrade behov. Optikbranschen har inte riktigt varit i fokus förrän nu. Många fristående optiker gör fortfarande bokningar manuellt, erbjuder inga eller omoderna online-tjänster, kommunicerar ineffektivt mellan patientbesöken och förlorar försäljning till alternativa e-handelslösningar. Idun är en molnbaserad plattform så att optiker, patienter och leverantörer av ögonvårdsprodukter kan dra fördel av smarta och digitala kommunikationsmöjligheter. Idun är en lösning som ger optiker en skräddarsydd webbplats, integrerad e-handel och ett bokningssystem inklusive ett starkt informationssystem med CRM-plattform och ett kampanjverktyg. Optiker kan erbjuda sina kunder större produktutbud och kompletterande prenumerationstjänster, vilket ger mer försäljning som tidigare skedde på annat håll. Idun skapar ännu mer värde genom att leverantörer kan marknadsföra direkt till konsumenter via det inbyggda kommunikationsverktyget och kunddatabasen efter godkännande av butiken kedjan. Patienter får professionell skräddarsydd omsorg och en bättre helhetsupplevelse som är både säker och bekväm. Leverantörer drar fördel av enkel, exakt riktad marknadsföring, ökad exponering och ökad försäljning. Optiker erbjuder sina kunder bekväma digitala tjänster och höjer genomsnittsförtjänsten per kund, vilket i sin tur ökar butikens värde. Idun är optikbranschens framtidsvision. Vad ingår i Idun? Förutom webbsida och e-handel så är det även en kommunikationsplattform. Optikbranschen kommunicerar till väldigt stor del idag via klassiskt brev, opersonligt till kunden. Via Idun kan optiken, kedjan, enkelt segmenterat nå ut till sina kunder på ett kostnadseffektivt och snabbt sätt. Vi har en inbyggd lojalitetsapp som gör att optiken och kunden kan nå varandra rakt ner i fickan. Det är även ett marknadsföringsverktyg där leverantörerna, optiken eller kedjan kan ladda upp hela digitala kampanjer och kanalisera ut via hemsida, mobilapp och i butik. Vi har även hjälper optiken att digitalisera sig inne i butiken, vilket det kommer visa sen. Och sen så har vi ett antal tilläggstjänster i form av mobila kassalösningar och digitala provrum och liknande. Idun är alltså en produkt som finns ute och säljs. Här är ett exempel. Det är bara några hundra meter här upp från på Renstjärnas gata finns Hultins optik som sedan drygt 1,5 år är kund på Idun-plattformen. Nu blir det en massa knapptryck här. Vad innebär då Idun? Jo, Idun är en plattform där leverantörerna deltar och fyller på systemet med sina produkter. Allt för att minska administrationen ut hos den enskilda optiken eller kedjan. Så leverantörerna här ute i vänsterkanten fyller på en central databas
med sina produkter, vilka är aktiva, vilka finns inte längre, som sedan i realtid skjuts ut till de olika optikerna som använder systemet. Och det är på i webbsida och e-butiken, det är mobilappen och det är butiksskärmar. Så att man minskar administrationen som optiker och kan på ett enkelt sätt digitalisera sig. Om man sen så kopplar ihop systemet med de olika journalhanteringssystemen som alla optiker har, så kan man lätt segmentera sin marknadsföring och sin kommunikation till sina kunder. Den här lojalitetsappen eller kontaktlinsappen, det är en en-till-en kommunikation direkt med kunden där optiken lägger in de produkterna som kunden har blivit tillpassad vid besöket för att enkelt kunna återbeställa och enkelt kommunicera med sin optiker om man har frågor eller undringar gällande sin syn. Den anpassas för varje butik. Den är förberedd för direktleveranser, till exempel för kontaktlinser, så att de kan skickas direkt från leverantören utan att passera optiken, om optiken så vill. Och även den här är utvecklad och säljs och är nu under utrullning till de lite drygt 30 kunder som vi har installerade på systemet. Här är då en snabb visning hur det kan se ut in i appen, där man bara har de produkter man har fått tillpassad, som är tre enkla knapptryck i man 100% säker att få rätt kontaktlinser hemskickade med säkerheten och tryggheten av sin egen optiker. Någonting som onlinebranschen inte har kunnat lösa är att sälja glasögon på ett bra sätt eller med samma trygghet och säkerhet som optiken. Här utvecklar vi en intelligens i Idun-plattformen tillsammans med ledande glastillverkare och optiker för att ge samma säkerhet och samma produkt som när man beställer hos optiken. Och det är fortsatt optiken som är avsändaren och säljaren av produkten. Några snabba bilder på hur det ser ut när man kan välja att tillpassa ett par glasögon. Vad är då möjligheterna och varför gör vi den här utvecklingen av den här glaskonfiguratorn? Jo, det finns inget liknande i dagsläget. Glasen och bågarna, alltså de kompletta glasögonen, står för mer än 70% av en optikers omsättning. Vilket gör att det är den stora intjäningsdelen i en optikbutik. Förlorar man de här 10% vi pratade om i USA och Kina, så kommer ungefär 500 000 av en optikers omsättning på 6 miljoner försvinna. Och det skedde på ett år i Kina och USA. Sker det lika snabbt här så kommer väldigt många optiker inte kunna överleva. Vi hjälper även optiken att digitalisera sin butik, kunna öka utbudet eller i alla fall visa fler produkter än vad som finns plats på väggarna. Man kan arbeta med sina kunder digitalt. De flesta som köper glasögon vill gärna prata med någon när och kär hemma. Kan vi lägga upp favoriter, gå hem och göra valet och avsluta sitt köp och även påbörja sin köpresa digitalt. Till det här så erbjuder vi även en mängd tjänster för att öka vår intjäningspotential. Bland annat marknadsföring, innehåll och olika digitala provrum och så liknande som jag pratade om tidigare. Nu ska jag skynda på lite så Ralf får prata lite också. Vi är i kontakt med större delen av den nordiska optikmarknaden. Vi har ett antal avtal på plats redan som jag berättade om. Den här produkten fungerar både för enskilda optiker och för kedjor. Vi tittar på en internationell expansion i relevanta länder i norra Europa. I Norden tänker vi oss att vi kan nå ungefär 10% av optikerna. Och på de här marknaderna lite mer blygsamma 2-2,5%. Och det finns 95 000 optiker i Europa. Och digitaliseringsgraden är låg, för att säga i stort sett obefintlig överallt, vilket ger en stor potential internationellt.
intäktsmodellen. Vi licensierar ut den här via en månadsavgift. Riktpriset per optiker är 10 000 kronor per månad. Och till det kan vi då sälja in de här tilläggstjänsterna som jag pratade om i form av marknadsföring och digitala provrum och så vidare. Och systemet är öppet för alla, för leverantörer, för alla kedjor. Och vi har samarbeten med alla de största kontaktlinsleverantörerna och glasleverantörerna som står för då ungefär 70% av den totala omsättningen i en optikbutik. Vårt mål ungefär någonstans på 2-2,5% av optikerna i de här relevanta marknaderna. Om man räknar deras kunddatabaser så når då systemet 5,2 miljoner kunder, vilket är gör produkten oerhört intressant för leverantörerna också att vara med och utveckla det här systemet. Där lämnar jag över till min kollega. Tack, Peter. Pratar vi optik så är glasögon i centrum. Det är också en modebransch. Man byter glasögon vart 2,5 år ungefär. Vi har en produktdivision och produktdivisionen genererar ett bra kassaflöde. Produktdivisionen kommer vara lönsam under kommande bokslutsår. Och vi förväntar att det ska ge en avkastning inom 2-3 år på minst 10%. Produktdivisionen är också det som har gett oss möjlighet att få bra relationer med branschen. För det är alltså ett väldigt kunnigt och ett team som har väldigt lång erfarenhet som har tagit de här kontakterna med att inte bara då sälja de här produkterna men att också introducera den digitala plattformen och få kontakt med de kunderna vi behöver. Det här bolaget omsatt ungefär det här året 38 miljoner på produktsidan och vi har en fantastiskt intressant produktportfölj. Vi har nått en omsättning på mindre än 3 år. Lite av ett rekord. För många tar det 10-20 år att bygga upp liknande omsättning. Men då har vi lyckats för att teamet som jobbar i bolaget har jobbat 10-15 år inom optik. Och jag har jobbat 20 år inom ledande befattningar inom optikbranschen. Vi har i egenskap av D & Company har vi fått förtroende från några av Nordens starkaste och största varumärken som vill jobba med oss. Det är Tiger Sweden. Blåkläder, Evattling. Och vi säljer också på distributionsbasis Levi's, Disney och Reebok, internationellt kända varumärken. Vi skapar också ett bra värde i bolaget genom att vi från tidig start började med ett eget varumärke som heter Norr. Norr har synts på tv-reklam, har synts väldigt mycket ute i Norden. Och så här ser tv-reklamen ut i Finland som går just nu. Lite av försmak på nästa års kollektion. Vi genererar bra affärer genom att vi har investerat i en infrastruktur av butikställ ute i Norden. Som vi fyller på årligen och är en väldigt bra affär för bolaget. Tiger Sweden är Nordens äldsta och troligen det största modemärket. Och det är en väldigt bra affär för bolaget. Säljs i Specsavers bland annat och även internationellt. Evattling, en av Sveriges bästa lyxvarumärken. Är vi väldigt stolta att jobba med. Vi har också bestämt oss att göra det här med skyddsglasögon till någonting väldigt bra. Vi har en av norra Europas bästa företag som gör skyddskläder och det är blåkläder. Och det gör vi då deras skyddsglasögon med styrka till arbetsplatserna. Det var lite kort om produktdelen och nu går vi över till frågestunden. Ja. Tack så mycket. Ralf och Peder, ni är välkomna över hit till frågebordet. Jag påminner även ni som sitter hemma och publiken, har ni frågor nu till bolagen så är det bara att ställa dem så ska jag försöka göra mitt bästa få igenom dem. Jag tänkte först reda ut lite. Kunden, är det först och främst optikern som blir det? Om vi nu kollar här Idun.
Idun säljer vi till optiker. Mm. Japp. Och så tänker jag så här, så då vill ni alltså komma in, ni säger själva att den här optikerbranschen är lite efter i digitaliseringen. Då känns det ju lite så att när ni ska komma in i den här kedjan från tillverkare till slutkund, alltså vem är det som kommer, vad ska man säga, få betala för att ni kommer sticka upp? Ja, det är en intressant fråga. Vi skickar fakturan till optiken, men det blir i slutändan leverantören som betalar. För branschen är byggd så att leverantörerna hjälper optikerna med medieutskick, med kampanjer mot slutkonsument i dagsläget. Där leverantören tar en del av det här traditionella brevutskicket, kostnaden för det. Kampanjer i butik, visningar i den enskilda optibutiken. Det är relativt dyrt och det är ganska ineffektivt. Och det här flyttar vi över och möjliggör att göra digitalt. Så att leverantören kan ladda upp en hel digital kampanj i det här systemet. Så kan optiken i stort sett sitta och välja med ett knapptryck och aktivera ut den här kampanjen. Fortfarande med den ersättning som man har avtalat om mellan leverantör och optiker. Med ett knapptryck digitalisera ut den i app, hemsida, in-store-skärmar och så vidare. Mm. Så tanken är ju då att optikern ska inte kunna pressa några priser eller så, utan det är helt enkelt att öka försäljningen. Förstår vi det? Ja, jag skulle säga möta sin kund på det sättet som kunden vill agera idag. Handla, söka information, påbörja och avsluta köpet. Sen så lägger vi oss inte i prissättning eller avtal, utan optiken och leverantören fortsätter precis på samma sätt som de gör i dagsläget, fast med en mer digital form. Mm. Och så tänkte jag då, alltså precis som du säger, att jag vill erbjuda samma tjänst. Är det inte lite så att, alltså man kollar på glas och bågar, att man som kund vill så här känna och klämma, att man vill vara hos optikon och liksom få en upplevelse där? Absolut, och det kommer inte försvinna. Synundersökningen kommer finnas kvar hos optiken, expertkunskapen, men var man påbörjar och avslutar sin köpresa, det sker i fler och fler fall, i alla fall något steg digitalt. Bara se på sig själv, om man ska köpa en ny gräsklippare, så tror jag att de flesta inte åker ut på stan och tittar efter en gräsklipparbutik, utan man läser på och söker information online, hittar en butik, åker ner till butiken. Där får man den personliga kontakten, förtroendet, hem och fundera kanske, eller ta med sig den, och så sen så kan man avsluta sitt köp med ett tryck framför datorn. Men det är just det vi vill bygga. Interaktionen med tryggheten av optiken, fast i en modernare form. Mm. Sen så tänkte jag kolla lite på hur det ser ut idag här. Ni har ju en betydande försäljning. Alltså, hur står ni på egna ben idag? Eller? Nej, det gör vi inte än. Den digitala affären behöver vi utveckla mer. Vi har en produkt som används av optiker, men Idun kommer aldrig bli klar. Och det är lite av styrkan för en optiker eller en kedja att använda Idun, att den utvecklas över tid. Du köper inte en färdig produkt, utan den här utvecklas vart efter branschen och världen utvecklas. Vi behöver ungefär 100 kunder till för att vi ska ha den affären. Och det är därför vi söker pengar också för att utveckla den delen. Mm. Ja, det skulle bli följdfrågan här nu helt enkelt. Det här kapitalet som ni kommer få in. Kan du utveckla då vad ni mer konkret kommer använda det till och hur ni kommer försöka arbeta för att plocka andelar på marknaden? Mm. Vi kommer fortsätta utvecklingen av plattformen såklart, med fler funktioner. Men också nu siktar vi på försäljning och ökade intäkter. Det är det som är fokus under kommande år, där vi ska hitta den här ungefär 10-11% av den nordiska marknaden. Och när vi har bevisat oss här på hemmaplan så finns det möjlighet att göra en internationell expansion på relevanta marknader i Europa. Mm. Vad är den stora utmaningen med att komma in så här som en ny aktör på en konventionell, lite gammal marknad om vi kallar det det? Det är ju, alltså möjligheten är ju oändliga just för att den är odigitaliserad, men det finns också en anledning till att den är odigitaliserad, och det är tradition, det är ett traditionellt yrke. Många optiker har ärvt sin verksamhet, glasögon har sålts ungefär likadant de senaste 100 åren. Det är en trögrörlig marknad, men
med det som sker internationellt och även här med rena onlinehandlare så börjar kunskapen och vetskapen och önskan om att digitalisera sig bli ganska god. Mm. Det tänkte jag också så här, är ni oroliga att man alltså hoppar över den här optikerstegen, för det finns ju redan betydande försäljning alltså inom optik online. Alltså man går direkt till alltså de här stora försäljarna online istället för ens kolla med optikon, för att man då helt enkelt kanske ute efter pris. Mm. Det finns alltid en del av konsumenterna som bara går på pris, men ett så behöver man göra en undersökning någon gång, i alla fall så ser det ut i dagsläget, och tryggheten som optiken gör är väldigt stark. Vi gjorde en undersökning hos 1500 konsumenter, plockade ut de som handlade alla sina, då var det kontaktlinser, online, och frågade dem hur skulle du handla om din optiker erbjöd samma villkor här med hemskickning och beställning via dator. Och då sa 72% av de tillfrågade att de skulle köpa hela sitt utbud via sin optiker. Tryggheten hos optiken är väldigt, väldigt stor. Det är en läkarutbildning, en klinisk utbildning som också betyder någonting. Så tänker jag så här, ni nämnde att det inte finns någon, alltså, någon motsvarighet, men tänker ändå konkurrenssituationen. Alltså, vad har ni ändå identifierat som är liksom konkurrenter till er? Det finns ju jättemånga som säljer mjukvara, e-handelsmjukvara. Det som gör Idun unikt är att vi anpassar mjukvaran till att sälja optikprodukter. Det är skillnad att sälja en pocketbok och sälja ett par slipade glasögon. Och det är där vi skjuter in oss och ser att den marknaden är tillräckligt stor för att det ska bli en riktigt bra affär på sikt. Mm. Vi har några minuter över här. Om det dykt upp frågor från publiken som ni vill ställa längst fram här, så ska jag bara repetera innan ni svarar också så de kan höra på webben. Ja, sammanfattningsvis säger vi att ni 10 000 var licensavgiften per månad. Hur svårt eller lätt är det för en optiker att kunna räkna hem de 10 000? Ja, det är 10 000 kronor är mycket pengar även om optikbranschen är en välmående bransch. En genomsnittsoptiker omsätter 6,5 miljoner kronor per år och lägger ungefär någonstans mellan 70 och 100 000 i tidningsannonsering. Så där har vi en sak. Här kan vi lyfta över, lägg de pengarna på digital kommunikation istället. Men sen så har vi också en mängd räkneexempel där vi kan se hur många kunder tror du att du kan behålla av de här 50% som handlar online på kontaktlinser. Jo, du behöver inte mer än så här och så här många per månad för att den här kostnaden ska vara betald. Och de kan sina siffror, optikerna, kan jag säga. Och ett par glasögon kostar i snitt någonstans nästan 5 000 kronor om vi pratar ett par progressiva glasögon. Så kan man behålla en eller ett par kunder i månaden på glasögon och några på kontaktlinser så har man tjänat in de här pengarna. Någon som har fler frågor? Annars får vi helt enkelt tacka er och lycka till. Tack så mycket.